Okej, så här är grejen. Vi sa upp vår lägenhet, sa hej då till det vanliga livet och köpte en buss och började bygga vårt drömhem på jul. Vår plan är att resa jorden runt, så följ med oss på vår resa i en Mercedes-buss. Idag är det illa. Det är typ, det är minusgrader idag. Men jag ska vara helt ärlig med er. Den här veckan har det verkligen tagit emot att gå ut i kylan och jobba i bussen. Det har varit minusgrader hela den här veckan, så att alltså vi är så tacksamma att vi kan göra det här, och nu börjar det verkligen se ut som ett hem. Men man har bara varit så sugen på att sätta sig framför kakelugnen och bara med sin kopp kaffe och bara mysa ner sig istället för att gå ut i minusgraderna och jobba. Men det är bara att kämpa på. Vi vill ju faktiskt bli färdiga i vår, så att då får man bara disciplinera sig helt enkelt. Jag tänkte jag ska slipa våra väggar. Det blir faktiskt ganska varmt när man har värmare på. Jag tänkte också för nu med presenning, ifall det skulle komma snö så kommer det liksom inte in här, och sen också för att försöka behålla kylan, eller behålla värmen här inne så mycket som möjligt. Vi får se om det hjälper någonting. Shit vad dammigt det blev här inne. Man märkte verkligen skillnad på slipen efter att jag bytte sandpapper. Jag var inte här så jättemycket förra veckan, så det känns kul att vara tillbaka. Det är också väldigt skönt ibland att ta ett steg tillbaka från bussen, för att då får man liksom ny energi och man är så taggad på att jobba igen. Men det känns nice. Planen var egentligen att vi skulle sätta tak den här veckan. Men när vi åkte in till Bauhaus, då hade de ingen plywood 7 mm. Och så kollade vi Beijer, de hade ingen heller. Och sen kollade vi i en annan stad, varken på Beijer eller Bauhaus där heller. Så att vi fick ändra våra planer lite. Och då hade vi planerat att vi skulle spackla och att vi skulle och sen måla våra väggar. Men det är ju minusgrader ute och har varit det nu hela veckan. Så att det gjorde också att vi inte hade jättemycket att göra den här veckan. För att det ska bli så bra som möjligt och för att det ska kunna torka ordentligt och sådär, så måste det vara minst 5-7 plusgrader. Och nu har inte vi tagit tempen här inne. Men det är ju, jag vet inte riktigt, det kanske kan bli det. Men vi har varken bagagelucka eller dörr. Så att vi känner att vi får nog avvakta lite med det. Bagageluckan är faktiskt snart färdig. Vi testade ju den här om dagen. Promise not to you. Promise. Promise not to you. Promise. Den passade faktiskt liksom i djupet och sådär.
och den sitter på plats och så. Men kanterna längst ner behöver göras om. Det är lite kvar på den, men så ska vi sätta fast den och så ska vi isolera och vi ska sätta plywood och sådär. Så att, och vi ska måla den och så. Så att om vi får dit bagageluckan och det blir lite varmare ute, kanske några plusgrader. Om man bygger upp värmen ordentligt här inne, då skulle man nog kanske spackla skruvhålen och sådär. Så får vi se om vi får någon plywood till nästa vecka istället. Vi var ju så taggade på att sätta tak. Men alltså så är det verkligen att bygga buss. Det är verkligen någonting jag har sagt det säkert 20 gånger innan. Men det är verkligen någonting man får lära sig med att bygga buss, är att man får styra om sina planer och man får göra andra grejer istället. Förut är det med Bauhaus och de har avbrutit våra beställningar för det finns inte i Växjö Okej. varuhus. Men han tipsade om att jag skulle gå in och beställa från webben hemleverans. Då kommer det från deras stora lager. Men det kommer inte förrän nästa fredag. Okej. Så då har jag ju beställt och då kommer den den 13 nästa fredag klockan mellan 7 och 12. Ja men vad bra. Och om de får in det tidigare i Växjö så kan vi avbryta den beställningen. Annars så får det ligga kvar. Okej. Ja men det blir jättebra. Ja. Okej. Puss puss. Så nästa fredag kanske vi får plywood. Vi får se om vi hinner sätta tak nästa vecka då. Ja, det verkar vara en bristvara på 7 mm plywood. Nu behöver vi verkligen slänga skräp. Vi har en jättestor hög där borta som vi liksom bara skjutit på. Men det blir lite så här, man får göra lite småfix typ som man annars inte hinner. Typ slänga skräp eller... Vi har en termofolie kvar som vi ska sätta dit och lite sådana grejer. När vi rev ut allting så klippte vi av massa sladdar som låg här fram. Vi trodde väl att de gick till vissa funktioner som hade med skolbussen att göra som vi inte behöver. I alla fall så är det ju lite sladdar som är lite söndriga och sådär. Då ska vi bara tejpa dem så att de inte kommer i kontakt med andra sladdar. Om det skulle vara någonting. Ja, men då kan vi sätta fast den där sista termofolien i fören. Ändå ganska skönt, alltså ibland du vet när man inte gör stora grejer att man kan ägna sin tid till att fixa små grejer. För det är mycket grejer som man liksom skjuter på hela tiden för att man har så mycket stora grejer man behöver göra. Så jag tror också man behöver såna här veckor där man gör små saker. Alltså så här, man liksom gör saker som man inte hinner annars. Ja. Typ som de här sladdarna och det har ju varit någonting som vi har behövt fixa länge och Precis. sådär. Som ni kanske vet, eller inte vet, så håller vi på att plugga till körkortet. Du pluggar. Men du lite också. Nej, det är faktiskt inte. Men jag pluggar ganska intensivt faktiskt så att man kanske inte är lika mycket i bussen och så. För vi måste fixa detta med körkortet. Du har ju suttit och pluggat nu hela förmiddagen. Ja. För detta bussen krävs ju C-körkort. Det är ju inte jättemycket svårare än B-körkort. Nej, det är typ lasten och lite sådana där grejer. Typ hur man säkrar last och lite sånt som man måste kunna. Och så. Och man måste ha B-körkort för att kunna ta C-körkort. Jag hoppas att kunna göra provet innan jul. Det blir lite så som en julklapp för mig själv. Eller till oss, ja. Ja. Du kommer klara. Ja. Du har pluggat som fan. Alltså du har läggat in jättemycket. Ja. Men du vet, man vill ju vara säker 100% när man går och gör prov. Det är därför det har tagit kanske 2 månader nu. Ja, men det är bra. Det är ju bättre att gå dit och känna så här, jag kan det här, än att gå dit och typ slösa 420 kronor och chansa. Och sladdarna äntligen fixade i fören. Check! Fixa termofolie i fören. Check! Vi är på väg till tippen.
Slänger lite skräp. Nej, det är något man måste bara göra. Vad ska vi göra sen då? Sen ska vi dra och träna lite. Jag ska visa dig mitt nya gym. Mm. Det ska bli kul att visa dig. Ja, det ska bli roligt att testa. Vad ska vi träna idag då? Vi ska kötta ben. Let's go! Älskar att träna ben. Nej, det gör jag fan inte. Men Nej. det är också någonting man måste göra. Ja, Det är många saker man måste göra. ja, Även om man inte tycker det är roligt. exakt. Skräpen flyger iväg, eller? Ta det fast det, så vi får se om vi kommer fram och så hela släpet tomt så behöver vi inte tömma det. Exakt. Nej, vi får se. Alltså jag har så duktig flickvän. Hon bara, jag ska hjälpa dem och tömma lite. Din jacka och ditt hår matchar ju med allt annat i lokalen. Så det syns knappt. Kajsa? Kajsa, vad är du? När vi känner oss omotiverade eller typ har dåligt med energi eller så här, så brukar vi alltid dra och träna för det ger oss ny energi och ny motivation. Så att nu ska vi hem och äta och sen ska vi fortsätta jobba i kylan. Jag tror att vi kommer vara stolta över att vi faktiskt byggde under hela vintern och i minusgrader. Känns kanske inte så nu, man är inte jättemotiverad, men jag tror det blir bra. Nu när vi kom hem så sa pappa att bagageluckan är färdig. Så jag tänkte att jag ska ta tag i den. Jag tänkte jag skulle måla med hammarlack på insidan. Och sen isolera. Så roligt. Det betyder att vi kan sätta dit den. Och det kommer bli så mycket varmare i bussen. Det här har vi verkligen längtat efter. Jag satte på en värmare för att det är ganska kallt här inne. Så jag tänker att det kanske blir lite problem när hammarlacken ska torka. Så kanske lite värmare blir bra. Ali är inne och pluggar. Han är så himla duktig. Han har pluggat hela dagen. Som jävla krigare. Jag vet inte riktigt hur jag ska hinna plugga till körkortet. Men det känns faktiskt skönare att ha flyttat ut hit för att jag känner att jag har fått mer tid. Och jag känner att jag inte alls är lika stressad typ som jag har varit innan. Så det känns väldigt nice faktiskt.
bagageluckan målad. Jag har lämnat vissa partier som ska spacklas och sådär. Vi får se om vi gör det nu i vinter. Om vi kan göra det här inne i ladugården om det är tillräckligt varmt. Eller om vi gör det till våren. Men jag har målat insidan i alla fall så att man kan klä den med Armaflex och med XPS och sådär. Så det blir lite varmare i bussen. Alltså det är verkligen inget smickrande ljus här inne. Så här byggarbetslampa. Sexigt. Alltså det är så sjukt att vara här inne nu. Det är liksom... Det är så sjukt. Alltså vi har kommit så långt. Vi liksom har tagit ut alla säten. Vi har rivit upp hela golvet. Det låg en plastmatta här inne. Vi har tagit bort alla skenor. Vi har rivit ut hela taket. Vi har tagit bort alla så här träflisor från taket. Vi har slipat hela insidan av bussen. Vi har målat hela insidan av bussen. Vi har satt upp såna här ribbor så att vi ska kunna fästa våra väggar. Vi har dragit el. Vi har tagit bort hjulhusen, gjort 2 nya hjulhus. Vi har tagit bort golvet bak, slipat, målat, lagt nytt golv. Tagit bort utsidan nere vid hjulhusen för det var helt rostigt. Och gjort helt nya utsidan. Vi har gjort en helt ny trappa. Så spraymålat hela fronten, spraymålat dörrarna. Vi har tagit bort bagageluckan och dörren bak. Och nu håller vi på att liksom göra bagageluckan fin och ska sätta dit den. Och vi har kommit så himla långt. Och nu kommer ju det roliga momentet i bussen. Som är att så här, sätta väggarna och sätta tak och måla och liksom lägga golv och bygga badrum och sätta in köket och bygga säng. Alltså det är nu det roliga börjar och det är så sjukt hur mycket vi har gjort. Alltså vi har kommit så långt. Vi fick en jättefin kommentar på förra videon. Att det var någon som skrev att vi skulle vara så stolta över det jobbet vi har gjort. För att vi har gjort så himla viktigt underarbete. Och när vi gjorde allt det här arbetet så kändes det som att så här, vad jobbigt och typ vi kom aldrig framåt. Men den där kommentaren fick mig verkliligen inse att ja, alltså det var så viktigt att vi gjorde det jobbet. För att nu vet vi liksom, nu är vår buss i toppform eller i toppskick. Det känns så himla bra att veta liksom hur det ser ut under allt det här fina träet som vi ska lägga på nu och veta att allting är liksom i toppskick. Och det är så kul att titta tillbaka nu och så här, jag vet inte, känna att fy fan vad vi har kämpat med det här och jag är så glad att vi är här nu. Att vi har kommit till det här skedet i bussen nu när vi faktiskt ska bygga vårt hem. Det är nu det är nu det händer. Det är nu vi ska börja det roliga. Det är nu vi får sätta prägel och sätta vår touch på den här bussen. Och det är nu vi får designa och välja färger. Och det är nu vårt hem växer fram. Och jag är så himla tacksam för att man höll ut och kämpade och slet och väntade. Och hade tålamod för att det är nu allt det magiska börjar. Gud, jag blir lite tårögd. Så jag är så himla glad för att vi faktiskt gjorde en ordentlig genomgång på hela bussen och inte bara byggde på och bara körde utan nej. Så tacksam för det här. Gud vad vi har slitit. Men mer slit blir det. Så ja. Jag har faktiskt tagit med mig en termometer inifrån för att jag tänker kolla lite hur varmt det är här inne och så. Ni hör ju värmaren i bakgrunden kanske. Den är faktiskt på 9 grader så det är inte jättekallt här inne. Jag funderade nämligen på om jag skulle köra lite kvistlack. Jag ska försöka ge mig på dem och testa om det funkar. Som sagt, vi kör ju med värmaren här inne
Får nog köra med den också lite sen efteråt så att det verkligen torkar ordentligt. Termometern säger fortfarande 9 grader. Så jag tänker att jag kör. Så får vi se. Jag har aldrig gjort det här innan. Kvistlack, check. 9 grader, så jag tror faktiskt att det är okej. Det ska bli spännande, för att funkar det, då skulle vi faktiskt kunna måla sen också. För det har ju varit en sån här grej som vi inte har kunnat göra för att det är för kallt ute. Så att annars hade jag kunnat måla väggarna. Men jag tror typ att det ska komma minusgrader några dagar till. Och sen efter det ska det bli plusgrader. Och då tänker jag att vi får bygga upp riktigt bra värme här inne och sen ut och måla så mycket som möjligt. Så vi får hålla tummarna. Vi har också lite dåliga nyheter faktiskt. Som ni vet så är vår plan när bussen är färdig. Vi skulle ta den och köra till mina föräldrar. Där jag bodde när jag var liten. Jag kommer från Irak. Så var tanken att vi ska åka dit. Men nu verkar det som att det inte blir så lugnare. Utan det startas ju ett nytt krig i norra Syrien. Och det kan bli ännu svårare att ta sig då till Irak. Om det, alltså kriget tar sig då. Då kan vi verkligen inte åka. För då blir det ju till och med krig i Irak. Som det var förr liksom. Så vi får tänka om där lite var vi vill åka. Kanske vi börjar med Afrika. Åka till Marocko. Det är en möjlig väg. Också Marocko är väldigt fint. Vi har varit där en gång. Och det är jättesnälla människor och ja, allt är fint där alltså. Så det luktar ju jättemycket. Man kanske skulle ha haft någon mask på sig eller något. Kan inte vara så bra det här alltså. Alltså jag kan inte vara nog tacksam för det här bygget. För att det känns som att man har lärt sig så många nya grejer. Det är sjukt vilken erfarenheter man får när man bygger, när man gör ett sånt projekt. Jag kan tänka mig samma om när man bygger hus eller när man startar ett sånt stort projekt alltså. Det är erfarenheter för livet. Så kul. Så jag är lite nyfiken på alla ni som tittar på vår video. Om ni också bygger van eller om ni bara tittar för det är liksom kul. Kan inte ni skriva det i kommentarerna om ni också bygger van? Det här är andra lagen jag gör nu. Jag ska låta det torka och så gör jag en tredje. Ett till efter det har torkat, sen är den färdig. Jag tänker att jag ska isolera våra julhus. Det är någonting som vi inte har gjort faktiskt. Och någonting som behövs göras. Kanske det också blir lite varmare här inne. Förhoppningsvis. Det blev typ 2 små sittplatser här där man inte behöver frysa om rumpan. Jag la ju inte heller Armaflex nu på sidorna om julhusen. För att vi har fortfarande lite golv som vi behöver lägga dit innan vi kan isolera dem färdigt. Men det får bli en annan sån här småfixvecka.
Tack så jättemycket för att ni har hängt med oss den här veckan och jag hoppas att vi ses nästa vecka också. Det har varit inte en jättehändelserik vecka men jag hoppas att ni ändå gillat den här videon och i så fall så lämna gärna en thumbs up. Glöm inte också att prenumerera på kanalen och klicka i den här lilla ringklockan så att ni inte missar några uppdateringar från oss och sådär. Nästa vecka så hoppas jag verkligen att vi ska sätta tak. Förhoppningsvis får vi också lite plusgrader ute så att vi kan måla. Det hade varit så himla roligt. Jag har verkligen längtat efter det. Jag hoppas att ni alla mår bra och jag önskar er en glad andra advent.